Biblioteket är öppet för alla och här får alla vistas, träffa folk och umgås. Här finns datorer och trådlöst nät som du får använda gratis samt möjligheter att ta kopior och utskrifter till ett förmånligt pris. Du kan besöka utställningar, delta i program, läsa tidningar och böcker i biblioteket. Det är gratis att låna hem bibliotekets material, men då behöver du registrera dig som en låntagare och få ett bibliotekskort. Ta med ett giltigt ID. Det första bibliotekskortet är gratis som du får direkt och kan genast börja låna. Biblioteket förmedlar även böcker på många andra språk än det som finns i hyllan. Fråga personalen. Be också personalen om hjälp med att hitta information. Välkommen till ditt bibliotek!